Hej och välkomna tillbaka till oss på Smidman. Idag ska vi fixa lite med våran egen demobil som vi har. Detta är en BMW M4 Competition. Det vi har gjort med den hittills är mest kosmetiskt. Vi har kolfiberläpp fram, kolfiberluftintag, en grill från Warsteiner, framskärmar från Flossman, motorhuv från Flossman i kolfiber båda två. Och sen sitter det ett Super Sprint sportavgassystem med bakre delen, sportljudämpare och downpipes utan kattar. Men än så länge så har vi inte rört mjukvaran i bilen. Partikelfilterna sitter kvar, men det är fortfarande ganska gott ljud i den med det systemet som sitter nu. Men idag i alla fall så ska vi jobba på väghållningen på bilen. Vi har tidigare haft ett KV-sleeve, KV Has-kit med originalstötdämpare, EDC-dämpare på denna bilen. Men idag blir det KV V4. Vi fick ett riktigt schysst deal från KV och Rautamo, så stort tack för att ni löste detta till oss. När vi väl har monterat detta så blir det också så att vi ska ner och prova hur det här funkar sen på nyburing. Så att det kommer ett avsnitt senare om det också, så missa inte det. Men nu kör vi på med lite montering. Här har vi stötdämparna där vi har både ställning i bound, high speed, bound, low speed, reban här uppe. Väldigt fint kit alltså. Framdämpare fjädrar. Och det här är EDC-deliten för de modeller som har elektroniska dämpare. Precis, så att man inte får en massa felkoder och grejer när man monterar dem. Höjdjusteringen för dämparna bak, eller fjädrarna bak. Idag så ska vi montera det här fina KV-kittet på M4 då. Man får ju med en sån här fin broschyr när man köper ett sånt här kit. Alla deras dämpare är ju inställda för leveransinställning. Och det står ju också här då hur många klick vi har på rebound, hur mycket vi har på bump, både high och low. Och så har de även då deras rekommenderade Sport Plus setup för de här dämparna. Så vad vi kommer göra nu är att vi kommer kontrollera så att vi har deras leveransinställning på dämparna. Nolla allting och sen kommer vi köra deras Sport Plus då. För att det är ju det vi är ute efter. Vi är ute efter att få den här sportigare känslan. Vi kommer ju följa KVs hela spec på hur hög de vill ha bilen, hur många klick de vill ha inställningarna. Testa på ringen. Vi monterar det här i Kungsbacka och så åker vi ner till ringen. Vi ska ju göra allting, hela den här setup-manualen, hur de vill ha höjden kommer vi följa så att vi får rätt höjd så att säga. Från bulthål då upp till kontaktyta på skruv 180 mm. Bak så ska vi ha 23 från... Ja, det är ju A då, så det blir ju... Ja, från CC där. Nej, där blir det ju, för att den är ju, det är ju det här måttet, för att den är ju med separata fjädrar. Så det här måttet ska ju bli 22 milli. Och sen så ska vi mäta ifrån här sen då. Center upp till skärmkant. Och där ska vi ha ett min maxvärde. B. Minimum då. Så 350 fram och 355 bak. Så att jag nollar allting. Jag ska bara kontrollera så att de har den delivery settings. Nollar allting och sen så kör jag rekommenderad Sport Plus setup. Vi har bump low speed,
Bump high speed. Ja, men vi kör på. Och så har vi ju rebounden här uppe då, som vanligt. Vi kör ju så otroligt mycket camber fram. Och det funkar ju jättebra, men sen så när man ska transportera sig mycket vägkörning också, då sliter det ju något otroligt. Så att inför ringen så blir det ju nya sulor runt om. Nya Crocs som man säger. För bra grepp. Vi har ju monterat KV slivkit på den här redan en gång. Så vad vi gör nu ska vi ju riva ner de här dämparna. För att ersätta med våra nya. Sådär ja, så lätt var det. Har vi den. Nu tar vi ner den, river lite plast i motorrummet, lossar topplagringarna. Sen är det bara ut med. Här har du ju själva EDC-kontakten då för dämparen. Så här kommer vi koppla in själva motståndet som man får med KVs kit då, för att simulera att EDC-dämparen fortfarande sitter där. Här nere ser vi även, nu är det väldigt svårt att se det på film kanske, men vi har ett par Milway ställbara topplagringar för att kunna ställa camber då. Så att de kommer vi också flytta över. Vi kommer se dem mycket enklare sen när vi har fått ner allting. Så nu har vi 4 stycken bult i topplagringen och sen drar vi ut den bara. Ska vi se om vi kan lyfta ut den här lite lätt och försiktigt. Ja, men det är snyggt. Lägger vi där så länge. Nu har vi fått ut bägge framdämparna, så vi tänkte vi skulle flytta över acceleratorsensorn, eller vad heter den? Accelerationssensor. Ja, jajamän. Dubbelkolla bara så att vi har rätt HD debound här, och sen flytta över topplagningarna, de justerbara, och sen tillbaka till bil. Det är inte svårare än så. Nu ska vi ställa in alla dämparna. Så nu ska vi bara ställa allting i noll här. Kontrollera så att fabrikationssättningen, och det verkar stämma. Så ska vi köra 7 klick då. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bump high var 10. 7, 8, 9, 10. Och där är den lost. Så då ska vi öppna den då. Bump low 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Då har vi ställt dem. Nu har vi ju ställt bumpen här nere. Så nu ska vi ställa rebound. Då får man med den här i din verktygsväska som man får från KV. Och den sätter man här längst upp på framdämparna. Då ska de ha 9 original. Så kör vi 1, 2, 9. Och där är en stum. Och den ska vara 6 klick upp den. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så, då har vi ställt in framdämparna enligt KVs setup. Så nu monterar vi på topplagringar på fjädrarna så att vi sedan då i bilen kan ställa höjden, och sen så river vi bak. Här har vi då slutresultatet utav våran ihopmontering. Vi har ställt in alla inställningar. Nu ska vi bara montera den i bil, och sen så ställer vi önskad höjd på fjädertrycket här då. Så att vi kör igång va. Här har vi då camberjusteringen, så att den enkelt förklarat så är det bara topplagringen som är justerbar. Så full camber, 0. Original har den ganska mycket camber. Jag tror det är runt 1,5-2 grader. Så att det här ska ju ge runt en 4 grader camber i full läge. Då ska vi dra det med moment sen. Så vi får rätt tork. Nu har vi precis monterat ihop allting. Vi har satt dit krängningshämmare, dragit nedre bulten. Så vad vi ska göra nu är att nu hyssar vi upp bilen
Och sen så ska vi ta måttet ifrån bulten där nere i spindeln upp till där justerskruven möter fjädern så att vi ska få 180 mm. Nu ska vi ju ställa in höjden. Då vill ju de ha cc-måttet ifrån bulten här och så upp till där fjädern möter centreringsringen. 180 mm så att vi guidar in den med ett snyggt ögonmått center där. Och då ska vi ju sänka den en bra bit faktiskt. Så då är det bara att skruva ner den här. Och så ser ni även där att vi har ju ett centrerings, vad säger man, stoppskruv. Så att man sedan låser ringen då. Så att den inte rör sig när man är ute och åker. Ja, men någonstans där skulle jag nog säga är spot on. Då låser vi den med samma verktyg som man fick i kittet. Stoppar man in den lilla skruven där. Och så bara så att den blir finger tight som man kan säga. Stopp! Den är låst. Nu är vi klara med framaxeln. Så nu ska vi börja med bak. Ser lite annorlunda ut. Innan så är det ju dämpare på fjädrar. Nu sa jag det igen. Fjädrar på dämpare ska det heta. Så att vi har ju nu separat. Så att vi har ju, den ser ut så här. Separata dämpare. Likadant så ska vi ställa in de här också. Så att vi har rätt setup. Nu är vi så långt in i processen att vi håller på att montera tillbaka, eller montera de bakre stötdämparna och fjädrarna. Än så länge så har operationen gått väldigt bra. Inga hinder eller någonting, det har flyttat på allting. En sån här operation tar ungefär 4-5 timmar kanske. 1 timme per sida och sen så lite inställningar i slutet då med höjd och allting stämmer. Vi har ju ställt in stötdämparna enligt deras setup som vi gjorde med framdämparna. Den har jag redan sett så det är ingenting konstigt där. Ja, jag håller på att skruva tillbaka den här sista skruven för bakre dämparen. Andra dämparen sitter redan. Så det är snart är det dags att få ner på backen igen. Så får vi se. Väldigt viktigt när man har släppt, nu har vi ju släppt inre bussningen, det är ju en gummibussning. När du sedan drar den så måste du dra den i körläge, så därför har vi pumpat upp hjulet tills vi känner att den nästan börjar lyfta lite, för då vet att den är i körläge. En kulled är ju inte likadan för den är ju ledad så att han kan ju röra sig. Drar du en gummibussning i nedfällt läge så kommer den ju ligga i spänn i körläge, vilket gör att gummibussningen fyller inte sin funktion. Så väldigt viktigt, dra den i körläge så blir det bra. Nu har vi nya däck på. Vi har precis fixat det, så nu har vi nytt gummi runt om. Så vad vi ska göra är att vi ska känna på spacerna, gå igenom alla dem så att allting sitter. Vi ska också känna igenom en sista gång på alla stötdämpare, så vi har dragit allting, lägga en färgmarkering och sen så är det upp med hjulen igen. Sådär, då var det nya chassit installerat och hjulinställning gjort på bilen. Nu ska vi åka ut och bara känna lite hur den känns. Det är ju alltid svårt att testa ett chassi på gatan såklart. Men vi har en liten kurvig väg här nära oss som vi brukar åka ut och testa lite på så här, om man bara vill känna hur det känns. Sen blir det riktiga tester på banan såklart, och då kanske man också behöver finjustera inställningarna på chassit lite efter hur man vill ha det då, helt enkelt.
Men nu ska vi ut och köra lite. Se hur den känns. Det blir kul. Så det var allt för denna gången. Tack alla ni som har tittat och glöm inte att prenumerera på kanalen så ni inte missar några kommande videos. Bland annat så kommer vi åka ner och testa denna bilen på ringen här nu inom kort och det kommer ut ett avsnitt om det sen. Så har vi lite andra roliga jag planerade senare i veckan här som också kommer släppas ut lite roliga videos. Så klicka i prenumerera så ses vi nästa gång. Ha det gott!